som ni har varit mer min musik som jag har lyssnat på. Grymt att läsa litteratur om man skriver texter, så man får mycket inspiration och uppslag. Verkligen, det är... Det var så här konstiga grejer bara. I Sverige. Hur ser det ut med sommarfestivalerna? Jag har läst väldigt mycket, pluggat litteraturvetenskap och sånt, och ju högre upp jag kom i... Sleep to the light.